Tjena! Välkommen till Överklassen, Svenska Ölkanalen. Om det nu är en ölkanal, varför har vi ingen öl? Det är för att den står ju naturligtvis här. Jag är inte bara dum i huvudet. Eller ja, lite, men inte bara. Och det var ju det jag sa. Så, skitsamma. Ganska ny release från Stigbergets. De pumpar ut öl i sin vanliga takt. Stigbergets Ari Lairepmi, 8%. Den har tydligen funnits tidigare. Jag såg många gamla incheckningar och att det är en av deras gamla klassiker tydligen. Jag hade inte testat den tidigare och den har återkommit helt enkelt. Så det gillar vi i alla fall då. Jaha, pip pip. Jo, pip pip. Och ja, okej, jag släpper det. Stigbergets Göteborg, du vet vi. Och den var ganska ny så jag tänker pusha upp den i flödet så att den blir lite extra och kommer vara fel ordning på. Men det skiter vi nu. Imperial IPA, 8%. Unfiltered. Och så på massa språk och artwork by Jakobsen Martin Jakobsen. Ja, tack. Ja, vad fint då. Den var ganska fin. Det var det. Absolut. Så är det. 8%, 36,90 kostar den. Har ett IBU på 65. Bolaget säger humlaromatisk smak med tydlig bäska, liten sötma, inslag av grapefrukt, ananas, örter, mango och honung. Smakprofilmässigt låter det som att det skulle kunna vara bra. Och Stigbergets, ja de kan ju i alla fall göra öl, det kan de. Så vi får testa helt enkelt. Vi har länken till ölen här nedanför. Ni såg att jag pekade verkligen. Ja, jag ställer den där så jag kan knuffa ner den. Det är bara en tidsfråga när jag gör det. Nå, gullig. Ja, skitsamma. Bra skum, supergul, vacker, snygg öl. Punkt slut. Ja, sitter här i mina mysbrallor och hatt. Hatt hade jag ganska mycket en gång i tiden. På pokerklubben en gång i tiden. Så när folk frågade sig, ja, nej, det är han med hatten. Jag var han med hatten liksom på en... Ja, jag släppte. Ja, lite snuvig. Ja, rund, skön, söt, humlig arom. Åh, så en jävla smekning. Ja, smakar den som den doftar, då kommer Mäster Branting bli lycklig här. Vi testar, tjena. Den är några grader för kall, är den, absolut. Den här skulle vara några grader, för den är kanske 2-3 grader och det är jättekallt, för min kyl är duktig. Även den här är supergod. Smakerna kommer att komma fram. Jag kommer låta den här stå innan jag dricker upp den så att jag får en större upplevelse. Men den här är jättegod. Det är... Nej, men det är en kanonbärs. Humligt, gott, sött, bäskt, inte syrligt. Allting finns. Ja, alltså det kanske inte är en femma, men det är inte långt därifrån. Det här är ju spot on öl, ja. Klassades det ändå som en IPA här alltså, eller? Vad stod det? Imperial IPA, ja. Det är samma sak som IPA egentligen eftersom IPA är double och det är, ja, i princip då. Men ja, 36,90. Ja, det är inte som en liksom Abro i pris, men det är ju överkomligt pris för sån här. Den här kommer jag... Jag vet inte om den är tillfällig, det är den väl säkert, men det här är en kanonbärs. Antiabsnittet ligger på snåla skulle jag vilja säga, 3,93. Ratebeer ligger på 3,87. Däremot så är stilen 99 och overallen 99, så ja.
Det säger väl ganska, ganska mycket egentligen. Jag tycker det här är en kanonöl. Jag kan inte sätta 5, men vi är inte långt under. Vad ska vi hamna på då? Fyra, 8 kan jag sträcka mig till. För jag tror att den här får bli några grader varmare. Tror jag att smakerna kommer lira ändå bättre. Jag tror jag klämmer in den på den här. Jag bestämmer mig inte. Men 4,7 eller 4,8, det är fan en kanonbärs. Bra Stig. Eller vi vet att Stigbergets är bra öl. Men jag rankar inte om den nu. Tack som fan. Bra skit. Ja, vad fan heter den då? Ari Lairepmi. 8% Imperial IPA från Stigbergets. Kanonöl. Tjena. Thank you.